Ulf Kristersson, vad är känslan? Bra, känslan är bra. Vallokalerna stänger om mindre än en timme. Hur kommer det gå ikväll? Jag tror att vi vinner, det har jag trott hela tiden. Och hur viktigt är det att ni blir större än Sverigedemokraterna, skulle du säga? Ja, det är allra viktigast att vi får maktskifte och en ny regering. Men det är klart att alla partier vill alltid bli störst, bäst och vackrast. Men avgörs det här ikväll, eller är det så att även om vänstersidan får något mandat mera, så är det fort ändå möjligheter att på något sätt kunna bilda regering framöver? Ja, det kan man ju inte säga. Vi får ju åtminstone avvakta de första riktiga resultaten. Så jag tänker inte spekulera i det. Men alltså, den som inte har ett regeringsunderlag har heller ingen regering. Och det har ju varit den stora skillnaden hela tiden. Jag har ett regeringsunderlag. Det har inte Socialdemokraterna. Okay, så hur känns det?